Jämför befolkningsutveckling. Orsaker och konsekvenser. Runt om på vår planet ser befolkningsutvecklingen olika ut. I vissa länder ökar befolkningsmängden och i andra länder minskar den. I den här filmen ska vi jämföra befolkningsutvecklingen i Tchad med befolkningsutvecklingen i Italien. Vi ska titta närmare på dessa länder för att undersöka orsakerna till och konsekvenserna av en växande respektive en minskande befolkning. Vi lär oss att i Italien minskar befolkningen. Där är majoriteten av invånarna äldre. Och det föds i genomsnitt 1,33 barn per kvinna. I republiken Tchad ökar befolkningen. Där är majoriteten av invånarna unga. Och det föds i genomsnitt 5,7 barn per kvinna. I den här filmen tittar vi närmare på några orsaker som ligger bakom dessa siffror. Bland annat religion och emigration. Vi får också reda på några konsekvenser, som att Italiens befolkning saknar ung arbetskraft, medan befolkningstillväxten i Tchad tär på landets resurser.